Ja, men hallå där. Det var ett tag sedan vi sågs på det här sättet. Men nu sänder jag igen här tillsammans med Pontus Jiback. Pontus har ju medverkat tillsammans med oss både på Öppna kanalen på andra media i många, många gånger, och vi har känt varandra i några år. Men just i år så har han en 10-årsjubileumsturné. 10 år med Jesus och 10 års nykterhet. Så du ska få se lite highlights från konserten bland annat, som du hade i Vasa, va? Ja, vi hade ju en fantastisk konsert med några av mina gamla vänner som var med och lirade. Och det var en salig röra. Jukka Tolonen kom och gästa och gav ett vittnesbörd. Och man tänker på vad Gud har gjort i hans liv. Som han sa själv att jag var en terrorist. Men nu är jag förlåten, och det är det här med förlåtenheten. Lilian Karppinen var där och hon vittnade. Och vi var på en gammal biograf som är gjord i konsertlokal, Andrika Ritz. Och det var alltså nästan fullt. Och det roliga var att det var så många icke-troende som kom för musikens skull. Och jag tror att alla fick någonting att fundera. Ja, det är ju det som är vårt uppdrag. Jag tänkte på biograf, för att det här sänds ju genom Finska Pingst och House of Gospel, kan man väl säga. Och den församlingen finns ju också i en gammal biograf som heter Flamman för. Ibland tycker jag att de kunde behållit namnet. Det är ganska häftigt. Det är ett bra namn. Det är bra Flamman. Namn. Flamman. Ekumeniskt center. Men nu fortsätter ju då jubileumsåret för dig, och nu sitter du här i Borås. Nu sitter jag här i Borås, men först ska vi ta och titta lite på hur det gick till på Ritz och några highlights därifrån. Tack så ni har. Thank you. Hej på er. Hej på er. Är ni glada ikväll? Är ni glada att ni är här? Och alla rock'n'roll älskare har samlats här idag. Underbart. Vilket härligt gäng de här Rubbish Brothers. Rock'n'roll för hela slanten. Hyvää iltaa teille kaikille, ja
ja saamme toivottaa teidät oikein sydämellisesti tervetulleeksi tähän iltaan kaikki rockin ystävät. We want to welcome you all, friends of rock and roll, to this concert evening. You are also very welcome. Lilian heter jag och är född och uppvuxen här i Vasa. Ja, mä oon Tom, mutta tässä on Lilian ja hän on syntynyt Vaasassa. Vi har, ni hör väl att vi har övat väldigt mycket tillsammans, Tom och jag, va? Det syns, va? Ja, ni får ta det för vad det är. Jag är jätteglad att vara här. Olen hyvin iloinen saada olla täällä tänä iltana. Jag är en väldigt god kompis med Pontus Jiback. Pontus on rakas ystävä. Och det är så här att både Pontus och jag, vi har en gemensam bakgrund med missbruk. Pontuksella ja minulla meillä on molemmat yhteinen historia huumeiden ja päihteiden ongelmilla. När jag bodde här i Vasa så stack jag, eller mer eller mindre flydde från Vasa till Stockholm. Kun asuin täällä Vaasassa, niin lähdin enemmän tai vähemmän niin kuin pakoon Tukholmaan, Ruotsiin. Jag tänkte jag skulle börja ett nytt liv i Stockholm. Ajatuksena oli aloittaa uusi elämä Tukholmassa. Och hur tror ni det gick? Ja miten se mahtoi mennä? Det gick inte så bra. Ei mennyt niin hyvin. Jag hamnade i ett fruktansvärt missbruk med droger och hemlöshet och allt vad det innebär. Siellä oli, jouduin tosi pahaan tilanteeseen ja elämään, alkoholiongelmia ja kodittomuutta ja kenties mitä. Well, if you ever plan to move to west, it just ain't my way, it's the highway, that's the best. Get your kicks on Route 66. The 8 miles from Chicago to LA. And more than 2,000 miles all the way. Get your kicks on Route 66. Jag tänkte på det här med rock and roll och ragga bilar och ni vet att Pontus, jag tycker lite synd om er, men jag är jätteglad ändå att han är mer i Sverige än vad han är i Finland, har jag förstått. Jag är ju självklart glad att han är i Sverige. Och jag arbetar på en verksamhet som heter LP-verksamheten och är chef på ett av våra behandlingshem och vi jobbar då med missbrukare och hjälper dem. Lilian on töissä LP-säätiön toiminnassa ja tämmöisessä hoitokodissa. Och Pontus är också en del i det här arbetet. Det finns alltså över hela Sverige LP-verksamheten. Pontus on myös osa tätä työtä. Se on niin kuin maanlaajuinen, eli koko Ruotsissa. Han åker runt på olika ställen på våra platser och berättar om sitt liv och vad som har hänt. Att han har blivit nykter. Vi pratar inte så mycket om det gamla utan mer om det nya. Pontus käy ympäri Ruotsia ja puhuu elämästään ja todistaa ja niin edelleen. Getting up the wrong side of my bed. So much spinning around inside my head. No matter what I'm going to. Every day God's mercy is new. God is good all the time. All the time God is good. God is good all the time. All the time God is good. Legend, på tal om legend. Vi hade Hasse-legenden här och nu har vi nästa legend. Och det är Jukka Tolonen. Välkommen till Vasa, Jukka. En applåd för Jukka. Seuraava legenda, Jukka Tolonen. Kiitos. Jag är så stolt att få stå på samma scen som dig. Om jag skulle veta varför allt skit jag har gjort, så jag vet inte om du skulle vara så lika stolt. Jo, det skulle jag. Lilian on niin ympäri olla. För jävlig. Samalla lavalla kuin Jukka, mutta. Jag har varit så hemsk. Men han som är bra, det är Jesus. Ja. Inte jag. Nej. Hän, joka on hyvä, on Jeesus.
jag har lyssnat på din musik och jag förstår att du har gjort hemska saker. Det har jag också gjort. Men när vi fick lära känna Jesus och när vi fick komma till honom så blev vi förlåten allt det hemska vi har gjort, Jukka. Det vet du, eller hur? Ja, det känner jag också i hjärtat. Och det är därför jag är så tacksam till Jesus, för det är därför jag har kunnat komma upp från... Olen niin kiitollinen Jeesukselle, että mä oon saanut kaikki synnit anteeksi ja noussut kaikesta pahasta. Joo. Och jag glädjer mig med dig, Jukka. Och jag glädjer mig med dig. Tack. Me iloitsemme. Jag skulle inte ha orkat komma från mitt amfetaminberoende och allt det där. Jag kunde inte komma därifrån utan det här att jag kände att jag får förlåtelse från Gud. Det gav mig styrkan. Förstås hade jag också folk som hjälpte till mig. Auringon noususta sen laskun saakka olkoon Herran nimi yksin yhdistetty. Auringon noususta sen laskun saakka olkoon Herran nimi yksin ylistetty. Ja, det var rock'n'roll och det blir mera rock'n'roll här i Borås. Det får det bli. Du kom ju i början på veckan här och nu har vi kört i stort sett hela veckan med någonting. Mm. Vi har sänt i radio live och vi har spelat in. Och vi har haft LP-möte i onsdags i Pingstkyrkan i Borås här. Och vad har vi gjort mer? Vi hade soppservering. Vi har ju sopplunch alltid på torsdagarna för allihopa, gratis och fritt och så här, men alla är välkomna och det är en salig blandning människor. Det är varje torsdag ni tror? Varje torsdag och det är många missbrukare och hemlösa och vi försöker att, ja, alla är välkomna. Det som är väl signat är också att det kommer in vanligt folk, alltså så kallat vanligt folk då. Kommuntjänstemän, socialsekreterare tittar in ibland och så vidare. Så att Vi vill på det här sättet medverka till att Borås blir en bättre stad. Vi hoppas att alla städer ska bli bättre städer. Och det är ju som förra, vi var ju i USA i november och vi var där mitt under pågående val. Och det gick verkligen hem då vi sa att vi har kommit. We came here to make America great again, in Jesus' name. Trump har kört den slogan, make America great again, men vi kör make America great again in Jesus' name. Då kan vi också säga make Borås great again. Ja, och make Vasa great again. No. Make Finland great again, make Sweden great again. Make the world great again. Ja, det är vårt uppdrag. Men. Ja. Så vi tittar lite från LP-mötet och framförallt observeringen på... Ja, det gör vi. Kolla lite sådär, ja, tillbakablick. Precis. Det är i år 10 år sedan jag fick komma till Jesus, precis som den jag var. Och de här 10 åren var de bästa åren av mitt liv. Och
Just nu så kör vi. Vi har inlett det här, det första spelningen på den här turnén. Vi kommer hela året att köra 10 år med Jesus. Det bästa ligger framför. Torsdag igen, LP:s traditionella sopplunch. Klockan har passerat 12 denna torsdag. Den 26 är det, va? Alltså det var ni, någon var, några var medvetna om det. Det låter bra. Det är väldigt speciellt då. Varför då? Är det någon som vet varför? Har du upplevt 26 januari 2017 någon gång tidigare? Nej, det har aldrig funnits tidigare. Tänk att vi får vara med då. I Pingstkyrkan i Borås. Äta god soppa och lyssna till Pontus Gibak. Pontus han sitter där. Vi hade LP-möte igår och då hade vi fullt band här och det var lite mer volym. Men nu gör vi att ni är så stillsamma och goa och så här så får jag klara det själv. Det han har all musik på tracks så att ni får höra det också. Däremot så är du välkommen, mycket välkommen på lördag klockan 19. Då är det fullt pådrag här i kyrksalen och då är det konsert. Många låtar från den sista plattan Hope och några gamla goa och några nya som vi inte ens har repat än, men det ska nog gå bra ändå. Det blir, man måste våga ta ett steg, gå på Harlins. Känns det bra? Jag vet att tjejerna de är beredda att börja servera här. Och det ser vi alla fram emot, eller hur? Okej. Gode Gud välsigna maten och gemenskapen i Jesu namn. Amen. Jag låg på min dödsbädd och fruktade döden, det som jag alltid har varit rädd för. Men där fick jag möta Jesus och mitt liv förvandlades. Så det här är alltså 10 år sedan. Det var ju fint att se så många människor komma och äta soppa. Ja, du vet, det är väldigt omtyckt. Ja, det var både finsk
korv och svensk korvsoppa. Ja visst, det är salig blandning. Ja, där också. Och vi har väldigt goda volontärer. De har hjärta för gatans folk och verkligen hjälpsamma. Och de ber för dem och berättar för dem och visar omtanke. Men ibland så måste man också vara ganska bestämd när de kommer in. Så alla är ju välkomna, men de ska ju respektera att det här är ett gudshus och det är vi som bjuder på det. Men om man är lite lullig och så här trasig så det är helt okej. Okay. Ja, men det är ju... Och som du märkte själv så det var ju ganska god atmosfär. Det var en fin atmosfär, det var... Och de lyssnar ju. De lyssnar verkligen. Och vi såg ju det på lördagens konsert att många av dem kom ju då. Ja. Det är ingen som bjuder på bra livemusik. Sådär, och de har inte råd att gå. Var är de välkomna? De är välkomna till Jesus. De är välkomna till Jesus. De är välkomna till Pingstkyrkan och till LP-verksamheten. Ja. Och egentligen borde det ju vara så att alla församlingar, så de skulle där... utrusta sina medlemmar och uppmuntra att sända ut och verkligen våga sända ut och sätta alla funktioner i tjänst. Då skulle inte behövas såna olika verksamheter sånt, utan då skulle Guds folk ta hand om den individa människan och vi skulle göra ett fantastiskt tillsammansarbete. Och jag tror att det är dit vi måste nå, för att vi måste få enhet i Kristi kropp. Så är det, och här kan ju LP-verksamheten vara med och hjälpa till och dra in. För vi kan ju inte ta hand om allihopa. Vi kan inte bilda en egen församling. Utan vi måste få in våra vänner in i församlingen. Där de får andlig mat, omtanke och uppleva kärlek och gemenskap. Och det gäller ju alla församlingar. Vi är inte bara pingst. Fast vi här stammar ju från pingst. LP är ju en förkortning från Levi Petrus. Ja. Och du som inte känner till det, så är LP-verksamheten ett kristet socialt arbete som hjälper missbrukare och utslagna på olika sätt. Vi har ett par behandlingshem, vi har några boenden för hemlösa där de också blir omhändertagna och slussade vidare i livet. Och det finns en hemsida också där man får mer information. Absolut, du går in på lp-verksamheten.se. Och där finns det också olika kontaktnummer ifall om någon behöver hjälp. Jajamensan, och här på västkusten så kan du gå in på LP Sjuhärads Facebook-sida. Där är också en hel del information. Det är fantastiskt idag med internet. Man kan bara gå in och få information. Det är ju, jag tror att vi har mera information idag än vad vi haft någonsin tidigare. Och det gör också att vi vet mera. Vi vet mera vad som sker i världen. Ja, vi får ju väldigt mycket information och det gäller att kunna sålla riktigt och inte ta åt sig allting. Ja, det vi måste ju leva våra liv här lokalt och närområdet ändå och se våra vänner öga mot öga. Ja, vad har hänt i ditt liv sen förra året då vi satt ner senast? Nu bor du här i Borås. Ja, vi flyttade hit 1 februari 2016. Efter att jag hade pendlat i 7-8 månader, eller sen april 2015. Först tänkte vi att vi älskar Göteborg, det är ju vår hemstad. Men när man är här och jobbar med människor så får man hjärta för dem. Och så får man en utmaning, och jag gillar utmaningar, fast det tar lite på krafterna ibland. Men så därför så hittar vi ett hem här som passade oss perfekt, just nu i alla fall. Sen får framtiden visa vad som händer. Men just nu så arbetar vi här och är med aktivt i Pingstkyrkan. Jag är föreståndare för LP Sjuhärad. Jobbar också för LP Riks. Vi får se hur framtiden ser ut där, men just nu är det så. Och arbetar också i Pingstkyrkans sociala verksamhet. Vi har ju flyktingar, vi har romer, EU-migranter som de kallas. Och så vidare. Hur är det här då? Det man ser i media idag som det här med flyktingar och så där, det som både för och mot, men från ett kristet perspektiv, så hur ser ni som att till exempel muslimer kommer till tro? Ja, väldigt många. Alltså, Guds kärlek påverkar, drar dem till sig. Så är det ju.
Vi har ju dop så gott som varje söndag i kyrkan. Åtminstone 3 söndagar av 5 kanske. Och det är flera av våra vänner som är före detta muslimer. Och när de kommer till oss så får de undervisning. Får gå i en dopskola i flera veckor. Och de är ivriga, de tar till sig allt. Det finns de som har gått flera sådana skolor. Och det är just för att kunna bevisa att det inte bara för att få uppehållstillstånd man vill bli kristen, utan det är på riktigt, och de har verkligen avgjort sig, för att det är risk för livet, de bestämmer sig för att ta emot Jesus. Det är ju inte så bara för en muslim, det är ju Nej. Det är svårt att återvända hem och säga att jag har blivit kristen. Precis. Det blir, går som för Johannes döparen då, att de får huvudet avskuret och det blir satt på ett silverfat. Det är så brutalt i den... Ja, det är brutalt i den verkligheten. Och det är de som har blivit frälsta, som vi säger nu på senare tid i Borås. Det är flest våra invandrare eller flyktingar. Och några missbrukare, förrätta missbrukare. Hur skulle du säga det lättare att nå de här flyktingarna och missbrukarna än vanliga svensson med evangelium? Sverige är ett sekulariserat land, så är det ju. Välfärden har väl kanske gjort oss lite ljumma, lite självsäkra på något sätt. Vi nöjer oss med det vi har och förstår inte att det kan bli bättre. Det bästa ligger framför, och det är ju tema för den här jubileumsturnén som vi är ute på. Ni som inte känner mig sen tidigare, så det där jag... Jag var alltså missbrukare, alkoholmissbrukare, och använde också droger. Spelar rock'n'roll, inget fel på det, men det där, jag gick ner mig i träsket och otroligt djupt. Jag drack 3 hel och vodka om dagen för att, det var inte roligt att dricka längre, men jag var tvungen att dricka för att överleva. Så kroppen bara skrek efter alkohol, och första gången jag hade det där... besökt avgiftningen, så hade jag för lite alkohol i blodet, så då fick jag en kramp och vaknade på sjukhuset. Då hade jag bitit sönder tungan, och man tyckte att det skulle vara en alarmklocka som skulle lämna där, men när jag fortsatte och nu är det 10 år sedan i februari. I januari var det 10 år sedan jag hittade till en församling där. Jag fick också som uppleva Guds kärlek, och det var verkligen det som förändrade mitt liv. De här människorna, de dömde inte mig, för att det är ju som människor ser på mig och så säger, men hur kan du vara pastor? Så det hänger ju inte i slipsen eller i tatueringarna. Det är ju som 2 välsignelser på olika sätt, men sen i februari nu så är det 10 år sedan jag låg på min dödsbädd, och jag hade... så gott som alla mina inre organ var skadade, och läkarna sa att det finns inget hopp att överleva. Men där fick jag möta Jesus, och de här 10 åren har varit de bästa åren i mitt liv, och vi kör på och vi kör vidare, och det är så roligt att jobba med det. Jukka är ju en del av de här 10 åren, det är nu... 2010 träffades vi första gången. Precis, det är vad tiden går. Åren går fort alltså. Ja, jag har ju en liknande bakgrund. Jag skulle inte heller överlevt om inte jag hade kapitulerat inför levande Gud och tagit emot Jesus. Det är många år sedan nu, och det är precis som du säger, det bästa ligger framför. Och jag kan bara uppmuntra dig att så är det. Det blir bättre och bättre. Visst är det kamp. Livet är ju aldrig lätt. Men det tillhör livet. Ja, och till skillnad från som man ska säga, det gamla livet, så idag får man slänga all förtröstan på Herren. Och han har lovat att ta oss igenom allting. Att sen jag blev kristen, inte har livet varit lätt. Alltså, det har inte varit någon dans på rosor och halleluja här och halleluja där. Alltså, halleluja hade ju varit, men inte så där. Alltså, vi har gått igenom svåra saker i familjer och släkter och allt sånt. Men tänk hur det hade varit om du inte hade haft Jesus med dig. Det skulle inte ha gått. Nej det skulle absolut inte ha gått. Och så är det så fantastiskt idag att jag har en fin relation till mina barn som jag inte hade tidigare.
Och det är ju många som kanske du har tappat relation till dina föräldrar eller dina barn. Alltså, men det finns förlåtelse och upprättelse och helande. Och det där, idag reser jag med min son Sebastian. Han är med fulltid och hjälper till. Och det är ett tillsammansarbete. Tänk att få åka med sin egen grabb. Det har varit så skönt att se er tillsammans. Från den tiden, från Betelskeppet och i många olika sammanhang. Han var ju liten då. Ja, han var lite mindre. Nu är han dubbelt så. Han är större än det nu. Ja. Ja, men så är det. De blir större, pojkarna. De växer. växer. Ja. Ja. Men det får vi hoppas att vi alla gör andligt. Ja, det gör vi ju. Men lördagskvällen, det var rock'n'roll för hela slanten i Pingst Borås. Ja, det har varit fantastiskt att kunna medverka så här igen. Och det är inte slut än, utan vi har ju planer på framtiden också. Absolut. Nöden är stor och skörden är stor. Nöden och skörden. Absolut, så att vi ber till Gud och vi talar med människor som kanske vill hjälpa oss på olika sätt. Vi behöver ju ha många volontärer och medhjälpare. Det är inget ensamarbete. Nej. Arbetarna är få. Ja. Och det där... Ska vi kolla lite på, ska vi våga visa dem lite från lördagens? Ja, du får titta på egen risk alltså. Ja, här svänger det. Ska vi trycka på play nu? Ja. Ja. Spänn på säkerhetsbälte. Nu åker vi. Vi har kört hela veckan här nu. Det har varit både radio och tv och LP-möte och observeringar. I en salig blandning och nu är vi här. För mig det är 10 år sedan jag kom till en församling där jag fick möta Guds kärlek och verkligen ta emot Guds kärlek. Och också 10 år sedan jag mötte Jesus på min dödsbädd. Det blir här nu i februari. Och det är ju ett mirakel. Många av er har hört mitt vittnesbörd, men det är ett mirakel att jag lever idag och... Vi ska lira en låt som heter It's a Miracle och Lasse han tar första solo. Praise you Lord, I raise my head. I praise you Lord with my prayers and songs. I praise you Lord each and every day. Ja, allt börjar ju egentligen den dagen jag fattade det viktigaste beslutet i mitt liv och det var att ta emot Jesus. Under många, många år så hade folk tjatat på mig om Jesus. De hade försökt slå mig med Bibeln i huvudet och tvångsfrälsa mig. Men det går inte att tvångsfrälsa någon utan vi måste verkligen få den här längtan och syndanöden för att inse att vi klarar oss inte utan Gud. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. Genom en stor applåd, sätt tonmur på keyboards. Och så har vi på bas här Lennart Elmyr. Och broder Lars Möllersjö på gitarr. Och ni känner väl Jukka va? Jukka Mäkikangas. Från Kemi via Göteborg. Och... nu är vi i Borås. En mycket god vän till mig. Det är hans fel att jag är här ikväll. Det är så mäktigt vad Gud kan göra i våra liv. Och då vi minst anade så får vi ett genombrott. Och det ska vi få här nu. Ett rock'n'roll, andligt rock'n'roll genombrott här på slutet. Och jag vill sjunga en av mina favoritsånger som heter Amazing Grace. Ni har väl hört den va? Det är en otroligt vacker låt. Sätt, kör vi igång. Amazing Grace. Det går lite lågt, men det är bra. How sweet the sound. The saved wretch like me. I want. But now
Och i himlen så kommer vi att få äta så mycket som vi bara orkar utan att gå upp i vikt. Men det är som sagt bara Jesus som kan ge oss evigt liv och en plats i himlen. Finns inga andra vägar. Och är du här ikväll och du inte tagit emot Jesus i ditt liv och du inte har den här frälsningsvissheten om att om livet tar slut imorgon, om det kommer någon morgon där du har ditt namn skrivet i livets bok, så är du välkommen fram. Är du här och du är sjuk, så ska vi be för dig också. Så efter den här låten, eller medan vi avslutar den här låten, så får du vandra fram hit, för att Gud han har lovat då vi närmar oss honom så ska han närma sig oss. Och han ser dina steg i tro. Ingen av oss här har någonting vi kan ge. Ingen av oss är någon mirakelgubbe eller snubbe.
utan Gud han sätter ditt hjärta. Det enda vi kan göra, be tillsammans. Man blir ju salig då man ser på hur vi gamla gubbar, tänkte jag säga, men Herren har lovat att förnya vår ungdom. Så är det, gamla skjut i nya skott. Ja. Ja, det, jag tänkte på det, var en som sa så här att ni är pastorer för de svarta fåren. Men det var jag tänkte på då jag hörde du citerade häromdagen. Jag tänkte att vi är ju alla svarta får. Tills vi tar emot Jesus. Och då det där så då blir vi vita. Ja. Det står ju att hans blod rent var oss vita som snö. Ja. Och antingen med bilder eller inte. Ja, ja. Och det är förändringen sig på insidan. Att det är ju, man tar sig själv på bara gärning så många gånger och man ser på det yttre på någon människa och tänker, ja, men den där alltså. Har du kommit på det själv någon gång? Ja, men så är det. Men det är därför vi sitter här och gör det här programmet. Nu gör vi detta för att öppna kanalen och sen delar vi det också med andra sociala medier. Det är inte för ett självändamål att ha lite en kul samtal med Pontus här. För vi pratar ju hela tiden om en massa saker. Men det är just för att du ska förstå att Gud är på riktigt och Jesus lever. Och det är därför vi sitter här. Och vad du än har för problem, vad du än sitter i för svårigheter, så lovar vi dig att Gud hjälper dig. Han hjälper dig alltid, och det var som krävs bara att, ja, som jag gjorde, jag sa: Jesus, om du verkligen finns, så hjälp mig. Och här sitter jag idag. Det var inga blixtar och dunder eller något sånt, men sakta men säkert så inledde han ett verk, och han har ju lovat fullborda det verk han har påbörjat. Så det där, vi är alla bristfälliga, och det finns tyvärr de som tror att de är perfekta, men ingen är perfekt. Vi har alla våra brister och dåliga sidor, men vi har alla också våra goda sidor, och det är viktigt att vi uppmuntrar varandra i det vi är bra på. För att jag tror Gud vill använda oss på de områden som vi är bra på. Så det där, det finns sådana, Gud behöver snickare, han behöver metallarbetare. Alltså det är ju, han behöver rockare. Han behöver rockare. Men jag har ju faktiskt lärt mig att svetsarna på äldre där. Okay. Och jag har fått lära mig att de här svetsar, så ska man inte gå och känna med fingrar om det blir bra direkt efteråt. För då bränner man sig. Så är det. Men det är ju fantastiskt, alltså, vi har ju meckat med bilarna nu, och vi kommer att åka på lite raggaträffar i sommar. Ja, det ska bli kul. Alltså, om Herren dröjer och vi lever, så kommer vi att göra det, och det är fantastiskt att vara i de miljöerna där det är något annat än gudsfruktan och sånt som lyser igenom gubbarna. Och det är en speciell miljö med mycket alkohol och droger och svordomar och bränt gummi och bensin. Ja, mycket ljud. Mycket ljud och mycket rock'n'roll. Ja, men vad gör du annars, Pontus? Du är inte bara i Borås och Sverige, utan du bor i Vasa. Jag bor i Vasa i Finland, ja, och det där,
Ja, vi reser. I fjol så reste jag och Sebastian, vi räknade kring 250 dagar vi var borta hemifrån. Ja. Och vi hade ungefär 150, man kan inte kalla det möten eller konserter, utan sammankomster. Vi besöker ju fängelser, skolor, precis, vårdhem och allt möjligt sånt. Och 10 veckor av året så spenderar vi i USA. Mm. Och vi hoppas att det blir mera i framtiden. Och vi var där i november. Vi har ju stigit in i något som heter Racers for Christ. Och vi är ute på såna här drag race tävlingar. Rätt stora såna också. Och har gudstjänst där. Och sen på bilträffar och sånt. Vi har varit på Florida Årfest som var i oktober. Var vi där och delade ut biblar. Vi hade ett stånd och sen hade vi gudstjänst på söndag morgon. Och det här gick ut alltså över hela det här området genom högtalarna. Så vi samarbetar med diskjocken där som spelar 50-talsmusik och sån här ragga musik. Och ja, det är ju där vi ska vara. Vi ska vara ute bland människorna. Och våra bilar, våra de racebilar som vi har, som vi inte ännu är så race som de borde vara. Men det står 316 på alla bilar. Johannes 3:16. Du så du älskade Gud världen att ingen ska gå förlorad. Ja. Och då det står under numret så frågar jag människorna, oavsett, vi kan stanna på en mack eller någonstans, och så frågar de, vad är det där? Varför står det 316? Och då har de själv frågat att det där, vad det betyder. Så då började inte vi predika på dem och slå dem med Bibeln i huvudet, utan de har frågat det själv är de mer mottagliga på det sättet? Absolut. För jag tror inte på sån evangelisation att man med tvång försöker pracka på. Nej, det är Guds kärlek och omtanke. Vi ska lyssna på människorna och se deras nöd och så här. Och nytt för i år är ju också samarbete med som är här i Borås med Simon Ådals evangelisationsfond. Just det. Att vi gör ju det här vad vi gör för pengarna, utan vi gör ju det för den kallelse jag fick på min dödsbädd då Jesus kom till mig. Så sa han att då du stiger upp ur den här sängen, gå ut och berätta för alla om mig, om ditt liv, barn och barn och unga, för alla faror och de som har likadana problem som du har haft. Och det är klart, i församlingar och sådär så kan man ju få en gåva som täcker resor och sånt, men då finns det möjlighet för människor att stödja verksamheten. Vi har hållit på nu i 8 år. Sebastian har varit med 5 år på heltid. Ja. Och jag har funderat varför vi går back hela tiden. Men jag kommer underfund med att jag heter ju back. så det där. Men det är en process också. Alltså det här vi håller på byggen och man ser hur Gud öppnar dörren. Ja. Och det jag har blivit ordinerad pastor i USA och sen har jag blivit chaplain för det här Racers for Christ. Och det är ju, man tar ett steg i taget. Man gör ju det och blir korrigerad. Ibland så stängs dörrar och nya öppnas. Det är intressant. Så är det. Och spännande att se vad som händer. Vi höll ju på i flera år med hojar och MC-folk. Men det var faktiskt genom en helt okänd människa som tog kontakt med mig. Han hette Tommy Tiger. Yeah. Ove Björk, som hade cancer. Och han höll på med amerikanska bilar. Mm-hmm. Och det är hans fel, eller vad ska jag säga, tack vare honom att vi är. Känns nästan. Ja. Det var väl hans bil som stod bredvid scenen när vi var i Västerås på Power Meet. Ja, det var just, vi hade ju minnesstund för honom, det är fint. Honom där. Och tänker ofta på honom då vi är ute, för han förlorade kampen mot cancern. Men han var som så, sista gången vi besökte honom, bara några dagar innan han flyttade hem till Herren, så han bara sa, jag är inte rädd. Jag vet vart jag ska och med vem. Mm. Och det vittnesbördet så har han nått otroligt många i bilvärlden. Och, precis. Och det som den dagen då han flyttade hem till Herren, så ringde hans syster och sa att han har flyttat nu. Mm. Att han ligger här och ler. Just det. Och det
Där ser man skillnaden när jag har besökt flera dödsbäddar. Att om man är kristen och om man har den helige ande och har tagit emot Jesus, så är det inte något farligt att dö längre. Utan det är många som har gått iväg med ett leende på läpparna. Så, men det var ett litet sidospår. Vi åker tillbaka till USA nu. Det gör du, okej. Ja, vi åker den 20 februari, så kommer vi tillbaka i slutet på mars, början av april. Okej, och då börjar vi förbereda oss för sommarens... Ja, då ska raggabilarna vara klara och vi ska åka runt. Du får gärna vara med och hjälpa till här och ta kontakt med Pontus. Och du kan gå in på, ja, vi sätter in telefonnummer på rutan också. Ja, och just det, Evangelisationsfonden, och det, vi ser fram emot ett samarbete med... man kan aldrig ha för många samarbetspartners, utan det är ju det här då vi jobbar som för Guds rike, så det är tillsammans arbete. Och vi har fina samarbetspartners i USA, vi har i Sverige och Finland och England och Tyskland. Och, ja, det är fantastiskt. Ja, vi ser fram emot att göra någon helg eller någon dag i biografen i Göteborg också så småningom. Ja. Det får vi försöka planera på. Vi får hitta ett datum som... Det är ju ändå så att det öppna kanalen, alltså Finska Pingst, som supportar det här programmet delvis. Så att det ska bli spännande. Det blir spännande att se vad som sker. Ja. Vi vet ju inte någonting om morgondagen. Nej. Eller om det blir någon morgondag, utan gårdagen så kan inte vi göra någonting åt, har vi gjort bort oss, och då får vi bara be Herren om förlåtelse. Den här dagen är en gåva, men morgondagen vet vi ingenting om, så därför är det så viktigt att vi har Jesus i vårt hjärta. Och är du där ute och du inte vet om du är frälst, så det är bara så enkelt att du säger: Jesus, jag vill känna dig, jag vill följa dig. Jag vill att du ändrar på mitt liv. Jag inser att jag har syndat, jag har gjort fel i mitt liv. Och att du ber honom om förlåtelse för dina skulder. Och överlåter allt i hans händer. Och som sagt, ingenting behöver ske direkt med buller och bång. Men du kommer att få se att då du börjar läsa det här. Jag ska säga att börja läsa Johannes evangelium, som är lätt att förstå, och fokusera på Jesus, vem han är. Det står i Bibeln att han är vår trosupphovsman och fullkomnare. Och då du läser och på det viset lär känna Jesus, vad det står skrivet, vad han säger, och du ber till honom, så kommer du att få en relation. Du kommer att märka hur han ändrar dig från insidan och ut, att han fungerar. Han har fungerat i 10 år för mig. Och hur många år är det för dig? Och så här, det var 1990 jag kapitulerade, som jag brukar säga. Jag har ju inte varit någon gudsförnekare, men det var omöjligt att få en ändring på mitt liv. Alla försökte, jag själv kanske också. Alla myndigheter, alla sjukhus, alla terapeuter. Det låter bekant. Ja, det, så är det. Så att jag har fått ett helt nytt liv, och det är spännande att leva. Ja, det är verkligen spännande. Det är livet med stort L. Så är det. Så är det. Men då ska vi fortsätta vår mission. Det ska vi göra. Och vi hoppas att ni har tyckt om musiken, och att ni ska fortsätta vandra med Gud, och vandra in med Gud, så att ni ska börja vandra med honom. För att det är ju så att han älskar oss alla lika mycket, och det här är otroligt viktigt att få tag i hans kärlek. Jag brukar säga att vi kan inte ge bort något som inte vi har, och Gud är kärlek. Vi måste ta emot kärleken från honom, vi måste tillåta honom att älska oss. Då först kan vi börja älska andra människor på riktigt. Och är det så här att du vill ha Pontus senaste platta här, så kan du kontakta oss också. Du kan kontakta Mission Göteborg, vi finns på Facebook. Eller Pontus själv. Ja. All information finns i rutan snart. Ja, det är mycket information i rutan. Väldigt mycket. Ja. Men vi hör på lite musik medan vi delar informationen, och så säger vi, ska vi säga som vi brukar säga på engelska åt alla: God bless you all. God bless you all. See you next time. Och Gud välsigne dig. Ja. Yeah.